Hej och välkommen till en trea whisky avsnitt 37. Jajamän, Iron Wolfers heter jag. Sitter här idag med Mathieu Elofsson, våran fotboråsare. Ja, hej. Idag är en speciell jättetrevlig dag när vi spelar in. För att mitt lag Elfsborg har ju faktiskt vunnit det stora silvret i Allsvenskan i år. Det stora silvret? Stora silvret. Man får ju, det är ju, tvåan får ju stora silvret och trean får ju det lilla silvret. Och fjärde laget får brons. Men vad är det här? Så är det uppgjort i Allsvenskan. Ja, jag måste säga grattis för det första. Kul, roligt. Sen så kommer jag tänka på någon vd till något stort bolag som var väldigt mycket vd-aktigt. Alltså, silver, first loser. Kul. Ja, lite så va? Precis. Yep. That's us. Om man får brons, you always got something. Men är det liksom silver. Men grattis. Ja, okej. Ja, grattis. Hej David, du är här också, vad härligt. Ja, tjena, tjena, tjena. Har ni någonting i era glas just kvällen till ära? Denna silvriga kväll? Jajamän. Eller något? Berätta. Berätta. Jag ska berätta. Jag har ett sån här privatfat i glaset. Ett helt privatfat. Nej, men det här är ju då, alltså det här är ju, kommer ju David bli glad för. Det är ju han som har varit med och valt ut och... buteljerat detta fat. Jag tror till och med att du var med och fyllde det fatet. Ja. Det är alltså ifrån Box Distillery. En whisky då som heter The Bloggers. Så det är väl alla de bästa bloggarna i Sverige som har gått tillsammans och hade ett privat fat. Men det är ju lite speciellt för att... Äckligt. Skitäckligt faktiskt. Det är bland det vidraste jag har druckit. Nej. Jag tycker den är jättegod. Väldigt mild. Alltså inte sådär... Nej. Sådär odavig i smaken. Mm. Ja. Det ska bli sjukt kul att prova den där själv. För att jag gick in på Systembolaget och hämtade ut 69 flaskor till en kostnad av 33 000. Det var lite speciellt. Fick du visa lägg? Nej. Men sen har ju jag fått den här influensan som gör att man inte riktigt kan känna några dofter och smaker. Mm. Och jag har heller inte skickat iväg den till de här andra olika bloggarna som är med i det där fatet. Så att det där är ju de enda dropparna som har liksom smakats efter buteljering. Det är det som du sitter och dricker nu, Mattias. Ja. Det är ingen annan som har provat den virren än. Nej. Wow, coolt. Men jag har ju provat den flera gånger under resans gång, så att säga. Men det har varit väldigt, väldigt kul att göra. Ja, men den ska ni absolut vara nöjda med, tycker jag. Verkligen. Spännande. Kul. Ja. Vad roligt. Ja, se vad de andra tycker. Och vad du tycker, David, kan jag också. Ja, precis. Det blir spännande. Precis, det visar sig att det blir en jävla skitwhisky av det här. Jag tyckte väldigt mycket om den för några månader sedan. Liksom. Det sista provet innan det var dags att buteljera. Ja. Okay. Men är du så pass frisk att du dricker whisky igen, David, eller har du glaset? Nej, jag hade kaffe här. Det är väl slut nu. Men, så har han deppigt. Nej, men jag gjorde upp för ett par dagar sedan. Det var bara kaffe, och det är slut. Jag hällde upp en Glenlivet och en Springbank och kände knappt någon skillnad på Glenlivet och Springbank. Så jag är inte helt nollad i doft, men just om man inte känner någon vidare skillnad på de två, då ska man liksom inte prova whisky. Det är ganska rejäl. Okay. Så att nej, jag har inget. Nej, okej. Okay. Själv körde jag Bottle Grill faktiskt på min japanska blend här som jag köpte bara på för att det var en 50 centiliters flaska. Jag hade ingen plats i packningen. Jag köpte den på Fornebu, tror jag. Akashi heter den. Just det, den har dykt upp. Trevlig, sådär, från White Oak Distillery. Men den är alltså härmed slut. Och bra, då har du plats i skåpet för en ny flaska. Jag har ju det. Det är härligt. Ju superspännande. Fasen, vad ska man ha? Jag är lite inne på kanske att köra en sån här holländsk Millstone Rye kanske. Precis. Om ingen annan kommer med något intressant förslag förstås. Men det är ju så roligt, för ni två har ju den här en ut, en in-principen. Ja. Vad har du då? Ett fat in och någon flaska ut? Alltså. Nej, men så här som att man liksom... Man liksom väntar med att köpa en flaska tills den andra, tills det finns någon flaska som är tömd. Alltså det är väldigt främmande för mig, måste jag säga. Ja, men det finns ju ett finit plats i skåpet. Liksom, så här. Det handlar om yta.
Och husfrid. Mm. Ja, jo. Exakt. Så. Den kan jag förstå. Den kan jag förstå. Ja. Ja, vi försöker lära oss av det här, men sakta men säkert. Kan ja, exakt. Ja. Hörrni, vi har fått flera, men vi fick en läsarfråga som vi tänkte ta upp här ikväll ju. Mattias, would you like to do us the honors och läsa upp den? Absolut, det ska jag göra. Ja, vi fick ju en läsarfråga på hey@entreawhiskey.se och det är ju jättekul att ni skriver in där. Och frågan lyder som så här. Hej, tack för en bra podd. Varsågod. Jag har en fundering som jag tycker att ni kunde lyfta. Vår whiskyhobby är väldigt trevlig. Jag tycker dock att det ibland kan finnas ett visst mått av snobberi i den. Till exempel när en nybliven whiskydrickare lägger ut sin kanske första whisky på något socialt forum. Oftast en normal standard whisky. Upplever att denna då ofta istället för att få uppmuntran kan få lätt nedlåtande kommentarer om hans eller hennes whisky jämförs med någon kanske från samma destilleri men tre gånger så dyr. Finns naturligtvis fler liknande situationer. Jag tycker att det finns en viss överlägsenhet oftast från oss gubbar. Tror att det är viktigt att vi uppmuntrar de som hittar till vår hobby istället för att skrämma bort dem. Detta tycker jag att ni kunde ta upp. Hälsar Mats. Ja, då har vi gjort det. Bra. Jag ska smaka min 3000 spänns här nu. Ja, men det är ju klart intressant att ta upp snobberiet. Och, kan känna igenom på visst sätt, men också inte. Nej, men precis. Lite grann. Det finns nog både lite av varje och kanske också som man då... Jag för egen del, om jag nu börjar prata om detta, så känner jag att whiskybranschen ändå har varit enormt inbjudande och trevlig faktiskt. Mm. Man går på mässor och det är roligt och bra och man träffar folk i branschen i viss mån då som har gjort. Så tycker jag ändå att ja, men det är liksom, det är trevligt och det är vänligt och så vidare. Det är kanske också då att man kan, beroende på lite grann vilken attackvinkel man själv har. Ja. Om man är liksom, kommer in med den ödmjukheten och liksom säger hej, jag är lite noob på det här, jag kan inte alldeles mycket. Liksom, så att, vad ska jag ha? Kok eller rygg? Liksom, ja. Är det rökigt eller inte? Vad är det här för något? Liksom? Mm. Men Mattias, du då? Vad säger du? Jag har ju varit på mässor, men kanske inte å yrkets vägnar som du kanske har varit. Du har varit där lite mer som journalist-ish. Smugit under radarn, men allt om whisky. Ja, men lite sådär, men ändå lite liksom jobb. Jag har ju mer varit där som någon som gillar att dricka whisky. Jag kan väl tycka, det är svårt för mig att komma med någon objektiv bedömning, för jag har ju oftast gått ihop med David ju, som ju dels vet väldigt mycket om whisky och känner väldigt många av de här människorna som är där. Så att man har ju liksom hängt med och halkat med på hans liksom kunskap och kompisskap där. Men där kan man känna lite grann som att... om man ska vara elak så här, de står och pratar med honom och så står jag lite grann bredvid. Och mer så här, får stora öron och försöker liksom bara ta in, men det är inte jätteintressant att prata med mig, utan det är mer intressant att prata med David. Så kan jag tycka. Jag vet inte om det är snobbism eller om det är bara liksom vanligt liksom så här, mänskligt beteende, att men jag känner David och pratar med honom, och sen, det är inte så att de är oartiga och fullständigt ignorerar mig för att jag står bredvid där, men sådär. Sen på sociala medier, där har jag ingen erfarenhet av det. Alltså jag kan ju hålla med i Mats funderingar här, att man kan ju se det ibland på framförallt då Facebookgrupper, att det kan vara lite sådär. Men jag kan tänka också att det kan ju bero lite grann på vilken av alla de här grupperna man är i. För att man har ju märkt efter ett tag att det är olika liksom nivåer av kunskap och nörderi i de här grupperna. Jag tycker nog snarare tvärtom, att det är ganska så liksom inbjudande och välkomnande. Att det är lite grann sådär, ja vad kul, fan vad härligt att du har upptäckt whisky. Och det är ju absolut så, något man uppmuntrar, tycker jag, verkligen. Så. Alla är vi ju barn i början, liksom. Man måste ju börja någonstans. Men kan inte vara så här, tänker jag, att, för jag tycker nog också att just den där precis i början-grejen, det tror jag att jag var inne på när vi hade Frida Birkehede här förra
i förra avsnittet. Det här med den här precis när någon är alldeles ny, så tycker jag nog också att det kan finnas en ganska välkomnande liksom, gud vad kul attityd. Och jag tycker nog också så här på, om man tar just på mässor och man är fysiskt på plats. Det här blir för sig typiskt av mig som man, att jag kanske inte ser hur det är om man är kvinna och kanske inte får lika mycket uppmärksamhet när man ska ställa sig och prata whisky med folk och sådär. Men där tycker jag ändå, för mig liksom, när jag var ny då och inte var sådär att jag kände dem som stod och hällde upp whisken, för det gör jag ju numera liksom, men att det var ganska så här tillsammans, vi tillsammans delar detta intresse, det är mysigt och alla får vara med liksom. Men jag kan tycka att det finns mer på sociala medier av den här lite, att det finns ganska mycket så här besserwisser attityd och det kan även säkert jag själv stå för ibland när jag blir sur på. Jag brukar tänka att jag besserwissrar mig mot besserwissrar. Men jag är säkert själv skyldig till det här ibland också. När jag tycker att folk vet, men nu är det någon som är lite snorkig här, då får jag en liten lust att trycka till. Ja, just det. Men just det där att det kan vara att någon säger, ge mig ett tips på en bra rökig whisky för typ 350 spänn. Och sen så kan folk inte låta bli utan ändå säga så här, Laphroaig 18. Så här. Men den är ju jättemycket dyrare. Alltså, det finns ju någonting väldigt otrevligt i det. Att hela tiden rekommendera, så här, om personen nu vill köpa en whisky för 350. Just det. Då är det helt meningslöst att bara, Ardbeg Ping 1! Ja, visst. Det var det för 20 000 liksom. Alltså, på något sätt för att säga att man själv har provat den legendariska. Jag har inte provat den. Jag vet bara att man ska säga Ardbeg Ping 1. Som en, jag undrar hur många som faktiskt har provat den av de som säger att de har provat den. Men så där tycker jag att det var det den Ardbeggen som tappades av en dansk? Frågetecken. Ja, men gud, du har ju precis benkoll. Eller hur? Jag tror att det är de som har provat den. Det är samma personer som säger att de var på den klassiska Bob Hund-konserten på Hultsfredsfestivalen. Ja, eller motsvarande i USA bland liberaler, att alla var på den där The March on Washington med. Ja, precis. För att om alla som säger att de var på Bob Hund-konserten var där, då hade Hultsfredsfestivalen slagit publikrekord 1000 gånger om. Ja, men lite så. Men så där, och på the record, jag var inte där. Nej, eller får jag det? Nej, inte jag heller. Och jag var heller inte på Springsteen-konserthuset 81. Det är väl också en sån här. Nej, precis. Det är också en sån där. som man ska säga. Eller? Det var faktiskt 100 000 svenskar som var där. Fantastiskt. Nej, men jag kan tycka liksom att där kan det finnas en snobbism. I så här rekommenderandet av, så där håller jag verkligen med. Jag hette han Mats som hade mejlat. Hans det här just hur någon rekommenderar en jättemycket dyrare. Så här, att någon säger, någon är jättestolt över att ha köpt en Glendronach 12 liksom. Och jag säger yay. Och så hoppar folk direkt till så här, prova 21-åringen, den är jättebra. Så här, att det finns någonting lite otrevligt. Det är inte bara ett tips. Nej. Då, utan det finns någonting lite. Eller hur? Alltså det finns någon sån här. Ja, kanske. Ja, jag tycker det också att deras singelkask liksom. I 24-28 år, de är väldigt bra. Men inte de från de senaste åren, utan batch 17 av utgivna singelkasks. De har ju stickit iväg lite i pris nu, men tur att man har fem av varje. Alltså, just det. Lite... Man kan ju svara så. Ja, men alltså det finns... Men sen finns det ju också de som säger så här, ja, men den är inte så dum, men har du liksom 200 spänn till så skulle jag tipsa om den här. Det kan ju helt enkelt låta mycket trevligare. Och det är, har jag sett också på andra liksom Facebookgrupper och sånt där, att det beror lite grann så här, vissa tidpunkter kan också vara liksom fredag, lördag kvällar när folk har tagit sig en hutt liksom. Inte alltid världsbäst och liksom, hej, jag har en Laphroaig 10 här, vad tycker ni om den? Liksom. Framförallt också för att det är sådana kanske frågor då som kommer ofta i sådana forum liksom, när man är ny. Man kanske inte kikar igenom tråden liksom, eller flödet ordentligt, utan man kommer med en fråga som är uppe ganska ofta kanske. Då är det ju vissa som ska klämma till också. Men det tror jag förstärks också när det är liksom helgkväll och folk har kanske tagit sig en whisky eller flera. Precis. Absolut. Det måste jag bara säga för egen del. Alltså jag spenderar ju ganska mycket tid just på Facebook och i de här olika
whiskygrupperna och följer nyheter och liksom är, jag är ju ganska aktiv där. Mm-hmm. Ja, då kanske du och jag är ju kan. Jag är ju, blir ju extremt sällan full. Jag provar ju liksom två whiskys eller en whisky och sen är det och så dricker jag inte annan alkohol och så här, så jag märker ju att jag ibland så kommer jag liksom på att bara, ja, men alla andra i den här tråden är skitfulla. Det är därför, det är just det, det är lördagkväll. Alltså, det kan verkligen vara så att jag så här, jag har just provat det. Typ en whisky och klockan är 9. Och så sitter jag och tycker så här, men gud vilken konstig diskussion det här är. Då får jag liksom påminna mig om att, det är lördag och liksom... Det är så det är. Ja, det är Mattias, tror att han tänker så, David, också? Så, fan, alla på den här podden är så jävla konstiga. Då. De är skitfull. Ja, eller? De är dynpackade allihop. Söndagkväll. Precis, Jeroen, han säger så konstiga saker. Han är ju skitfull. Precis. Nej, men det, jag kan tycka att där har du absolut en poäng liksom, med när på dygnet och sådär. Men sen så finns det ju också i whiskyvärlden, det finns ju en sån här. Det är en extremt välkomnande värld på det stora hela, tycker jag. Det är väldigt liksom om man är på mässor och så, att det finns en väldigt så här vi som gillar att dricka whisky. Det finns en väldigt så här vi-gemenskap som jag tycker är otroligt fin och som har betytt jättemycket för mig och även den här online gemenskapen liksom, att det är väldigt så här, vi tar hand om varandra och så, men sen så finns det ju också inslag av just det här lite mer skrytsamma, den som har flest whiskys när han dör vinner <Just det. laughs> den som har provat flest whiskys, den som man säger så här, den här tycker jag var jättegod, men har du provat 25-åringen, men har du sett den här, men då har du den... Har du provat den där 32-åringen som jag drack när jag var på Bob Hund här på... Ja, men precis. Springsteen bjöd mig på en singelmalt, liksom... Just det, 81 va? Destad av vänsterhänta druider på 1300-talet och lagd i en glasdammechang. Det var grejer det. Ja. Nej, men lite... Den var okej. Lite så är det ju, att det blir lite den här tävlingen över att ha provat det häftigaste. Just det. Och det, där kan jag nästan tycka faktiskt att de internationella grupperna är lite värre. Helt enkelt för alltså att, det är så? Ja, därför att de det finns ju fler människor. Ja, absolut. Och de mest liksom såna här skogstokiga samlarna, de är ju har ju en ekonomi som är någon en helt annan liksom. Ja, där kan det vara ganska, tycker jag. Alltså i Malt Maniacs and Friends till exempel. Den är en jättebra grupp på många sätt. Men det finns också väldigt mycket såna här. Prova de här fyra ikväll. Och så är det så här. Varenda en av de där fyra flaskorna kostar var för sig liksom 20 000. Mm. Alltså det är någonting som är lite äckligt att du måste ha, typ så här, lägga upp det utan att ha med bilden. Prova fyra bra whiskys. Nej, det kan du inte göra. Utan du måste bara kolla vad jag... Alltså det finns någonting med det där som jag tycker är lite... Jag misstänker att det här faktiskt inte är unikt heller för whiskyvärlden dock. Jag misstänker att det här finns... det kanske är en typisk manlig grej, det vet jag inte. Kan vara. Det kan handla om, du vet... Jag slår vad att om folk pratar om bilar eller sådana grejer, att det kommer upp precis samma saker liksom. Ja, visst. Där jag kan få höra med min kollega om hur det ser ut i såna odlingsforum då när man odlar kruk och extra annat. Men där verkar det också som att man kan få sig en släng av sleven faktiskt när det gäller att man lägger upp vissa så här. Jag köper den här växten. Så bara, just det. Ja, men precis. Jag kan jämföra med så här, jag är med i en så här Facebookgrupp för trummisar och basister. Men jag tycker att det är ganska lite av just den här fonoben-attityden där. För där är ju liksom så här, det är ju proffsmusiker som är med där, som lever på att spela trummor liksom, som är med i så här Så ska det låta eller liksom Så mycket bättre. Alltså sådana på den nivån tillsammans med liksom Lena 13 år som precis har fått sitt första trumset som kostar 500 spänn. Liksom. Coolt. Och det är en ganska så här skön liksom så här, fan vad kul, en trummis till. Underbart, härligt. Ja, okej.
Underbart, ja. Ja. Det låter ju fantastiskt. Och jag tror den som kan vara, fast jag tycker faktiskt att man såg det mer, eller jag såg det mer för några år sedan. Det är ju det här när kvinnor lägger upp en bild på en whisky som inte är super very special. Att så här, risken att de utsätts för den här typen, har du provat 18-åringen som kommentarer. Mm. Alltså det finns en enorm skillnad i, mellan att säga så här, jag vill gärna tipsa om den här. Det här är också en bra whisky. Och den här lite så här. Jag vet Anki Ulvmåne fick någon gång. Hon är ju jättekunnig och hållit på med whisky hur många år som helst. Hon fick någon gång den här kommentaren. Har fröken provat 18-åringen? När hon lade upp någon bild på en Bonnehaven 12. Och man bara, typ, hon har förmodligen provat ungefär 100 Bonnehaven. Alltså, liksom, alltså bara, har fröken provat 18-åringen? En typ sån här, den grejen tycker jag kanske inte förekommer riktigt lika mycket längre ändå. Nej. Att man direkt ska på något sätt så här, och då är det är ju inte särskilt välkomnande. Utan nej, det är ju ändå en sån här, vadå, har du tuttar och snippa? Det är bäst att jag ställer den här frågan. Så någon slags gatekeeper-grej liksom. Mm. Men på det stora hela tycker jag nog att det är en väldigt fin liksom, gemenskap. Whisky-gemenskapen. Jag håller med och vi kan väl säga det. Tack för en fin gemenskap, hörni. Och keep doing it. Liksom. Det här det är någonting som man måste upprätthålla själva, känns det som. Att man liksom fortsätter ha den välkomnande och tipsiga och trevliga liksom, attityden. Då kommer det här funkar alldeles utmärkt i många år till. Liksom. Ja, försök sluta skryta så mycket. Det är min mer negativa uppmaning till dem av er. Ni vet vilka ni är. Ni som köper 70 flaskor sprit på systemet bara utan att visa lägga. Ja, precis. Ja. 69 var det faktiskt bara. Ja. Det var faktiskt bara 69. Ja. På det där. I med detta så tror jag faktiskt att det har blivit dags för veckans ord. Mm. Och nu tycker jag att det är dags för ett utbyte. Du får ta det här, Mattias. Ja. Eller vänta, nej. Jag tar det. Veckans ord är utbyte. Ja, men då tar jag det. Och jag tänkte så här, vi ställer frågan här, veckans ord av det är utbyte. Kanske du kan ta den pucken. Vad pratar du om här egentligen? Jag är så trött. Innan jag börjar, jag måste bara som kontext säga, jag är koncentrerad till max när vi spelar in där. Så jag har varit sjuk hela veckan och märkt att min hjärna fungerar överhuvudtaget inte. Och så började du fiffa där med utbytet. Och jag var så här, vänta, ska jag börja? Det tog mig en halv minut innan jag bara, det är ett skämt. Okej. Ett långt försök till skämt i alla fall. Ja, men herregud. Alltså det är tydligen välkommen. Den här, om det nu är coronan jag har, tydligen är det så här, även efter att man slutar ha ont i halsen och sådana grejer, så är man liksom lite dum i huvudet. Jag har verkligen känt det helt på allvar. Jag har försökt läsa böcker och bara, nej, det går inte. Men David, det är ditt normaltillstånd. Jag har bara inte velat säga någonting. Jag tycker det är schysst att ni har det här projektet med mig, att få mig att framstå som att jag kan något. Ni är verkligen kompisar. Utbyte. Det är ett ord vi ska prata om. Vad betyder det? Ja, alltså utbyte är samma sak som engelskans yield. Man läser väldigt ofta i whisky-litteratur så läser man om yield. Och det heter på svenska utbyte. Och det där används ganska slarvigt. Det finns en väldigt strikt bestämd definition av vad yield är, vad utbyte är då i whisky-termer. Och det är hur många liter ren sprit får du ut av ett ton mältat korn. Okej. Mm-hmm. Så att du kan liksom, och då kan det vara beroende på kornsort. Det kan bero på hur du mäskar in. Det kan bero på hur mycket du har tvättat och rensat dina jäskar innan du börjar jäsa. Om de är av stål eller av trä. Alltså massor av olika saker kan påverka det här utbytet. All right. Och kvaliteten på malten kan ju vara olika från gång till gång liksom också. Mm. Det är ju inte alltid samma. Men då,
Så utbytet ska då vara så här med moderna kornsorter då, kanske så här ett ton mältat korn ska ge kanske 420 liter ren sprit. Mm. Okay. Det är liksom, okay. Hur är det med utbytet? Men om man pratar med typ destillerichefer i Skottland, då har ju de en så här att we're gonna increase the yield. Det är ungefär att de ska öka produktionen. Ja, vi sätter in två jäskar till och destillerar lite snabbare. Då har vi increased the yield. Och man bara, ja. Fast det är okay. Ju, så att det är inte... Det är ju mer att ni har ökat mängden sprit ni gör. Men det ökar ju inte egentligen the yield. Okay. Men vad kan egentligen påverka the yield då egentligen, det här med den utvunna spriten du får av det här tonnet liksom? Är det kvalitet och vilket håll det blåser ifrån och nej, jag vet inte. Alltså vad är det? Den riktiga klassikern och det som har blivit tydligt när jag har fått titta lite i superspecialistlitteratur är ju så här att det finns en genomsnittlig yield. Men om du kör 4 inmäskningar i en mäsktunna från samma, du får en leverans av 40 ton malt, säger vi, till ditt destilleri, och så mäskar du in kanske en 7-8 ton per gång i mäsktunnan. Det kommer, alltså den här utbytet kommer att skilja sig lite grann i varenda en av jäskaren varje gång. Så utbytet är liksom någon sån här snittsiffra, det är inte som att det i en exakt vetenskap där du alltid får ut precis samma. Nej, då kan det vara små bakterieinfektioner i jäskaren till exempel. Mm. Om de inte är knallrena så kommer bakterier trassla till. Och old school-människor kommer då säga att det är därför man inte ska helt tvätta jäskaren. Det blir lite mindre utbyte, men det blir väldigt mycket godare whisky. Det är mer komplexa liksom smaker. Du vill jäsa så att man får lite så här bakterieinfektion och det här som liksom kallas för secondary fermentation. Har ni sett Sideways, den här vinfilmen? Ja. Han säger ju så surt någon gång där så här, ja, nej, jag gillar inte deras så här, den här malolaktiska jäsningen, de överjäser. Han har någon sån kort replik där han är så här sur. Ja. Och det är samma, den här liksom bakteriella infektionsjäsningen som kan trassla till utbytet. Ja, okay. Men sen är det också bara hur du mäskar in och hur du har kört den här malten genom kvarnen. Du kan ju köra maltkvarnen så att du får mycket mer skal eller mycket mer av mjölet och så här. Och det kommer också då påverka hur mycket du så att säga får ut av ett ton. Just det. Men är det inte här, jag tror att du har pratat om det förut, just det här utbytet av gilden, liksom, att det har ju sen, säger liksom 50-60-talet, blivit mycket, att man får mycket mer sprit från det som man då mäskar in. Absolut. Alltså man har ju satsat på att odla och ta fram också sådana kornsorter som maximerar liksom hur mycket sprit du får ut. Och det är klart att om du fick ut liksom 1960 så fick du ut kanske, vad kan man tänka sig då, kanske 340 liter. Så får du ut 420 idag. Mm. Det är 80 liter sprit om du per ton i skillnad. Om du ska koka liksom 4 miljoner liter per år. Det blir en fruktansvärd skillnad i hur mycket mindre malt du behöver köpa in för samma mängd sprit idag då. Ja, just men precis. Så att det är ju en enorm liksom kostnads... Det är ju kostnadseffektivt förstås. Ja, exakt. Men absolut, det som 1970 var så här, nu har vi tagit fram den här nya high yielding barley variety. Det tycker nördar idag är så här, de använder en sån här gammal heritage kornsort. Sån här som man använder bara för smakerna. Bara, nej. Just det är bara det att det var det som var cutting edge 1970. Och det tycker man idag är så här, den använde man för att den skulle ge de här bra smakerna. Nej, just det. Det var det som var mest. Det var bara för att tjäna pengar. Ja, men precis. Eller spara pengar. Mm.
Ja, exakt. Ah, ja, intressant. Okej. Okay. Men sen tror jag också att det är väldigt roligt, för man, det finns också så här massor med saker i ett destilleri. Om du har, säg att du kör på Optic eller någon av de här kornsorterna. Och sen så, då finns det någonting som heter Predicted Spirit Yield, PSY. Som är så här, med den här kornsorten, med den här malten, så ska du få ut, säger vi, 410 liter ren sprit per ton. Det är predicted, alltså det som det, och sen så märker man så här, men nu har vi kört med den här liksom kornsorten, och vi har kört med den ett år, och vi kommer aldrig över 395. Då kan det vara en grund för att så här, vi behöver se över hur vi gör på det här destilleriet. Om vi kommer så lågt under predicted spirit yield, och det inte är för att vi har gjort vissa val som är, vi vet att vi väljer det här och det ger lite mindre. Man ligger långt under. Så det kan också vara en ganska bra, alltså ibland får man en känsla av att bland entusiaster, man säger så här, man, om man slutar satsa på, alltså om man satsar på utbytet, så bryr man sig inte om smakerna. Man vill bara ha åt alkoholen. Men det tycker jag blir väldigt konstigt. Alltså, det kan även vara en bra indikator så här, det här ska ge mer. Vi har nog skit i rören. Vi behöver blåsa igenom kondensorerna och kolla om det är något. Alltså, vi behöver titta på vad det är som är fel här i destilleriet som gör att vi inte får det utbyte som vi ska få. Så att, ja, det är komplicerat med yielden alltså. Yielden, ja. Yielden. Ja, yield. Tycker vi fick ganska bra utbyte av det här. Och jag fattade att det var ett skämt. Håller med, håller med. Ja, underbart. Yes, och då sitter Mattias tokredo med sitt tidtagarur här, tror jag. Kan det vara så? Yes, jajamän. Box. Inga problem. För nu är det dags för veckans destilleri, och det, Mattias, vad är det David ska snacka om i 3 minuter? Du, han ska få prata om ett destilleri som jag tror uttalas Glengyle. Oh, 3 minuter. Glengyle, ja. Glengyle är ett destilleri i Campbelltown. Jag får, gud, jag får en känsla av att jag har pratat om det här destilleriet, men det kanske vi inte har. Det drog igång så där kanske 2003, 2004, 2005, något sånt där, tidigt 00-tal. Det roliga med Glengyle är att whiskyn heter inte Glengyle, därför att de har inte rätt till det varumärket. Så de var tvungna att ha ett annat namn på sin whisky. Så virren heter Kilkerran. Och vad kan man säga mer om Glengyle? Det är ju Springbank. Det är gänget bakom Springbank som har grundat och startat hela det här destilleriet. Och det sägs att de gjorde det för att Campbelltown, för att en region måste ha 3 destillerier för att få vara en region. Och jättelänge hade Campbelltown bara Springbank och Glen Scotia. Så då sägs det i alla fall att de bara, fuck it, vi startar ett till destilleri. Just det, och sen vi måste hävda oss. Och det är sånt där med 2 pannor. Så det är ganska litet destilleri. Och det är framförallt så gör de producerar galet mycket mindre än sin produktionskapacitet. Därför att i princip så kör de bara Glengyle när de har det som heter tyst säsong på Springbank. Så det är typ ett par månader om året som de gör. Som de, det är samma gäng liksom. Det är de som jobbar på Springbank. De är så här, okej, nu låter vi utrustningen vila här på Springbank, så glider vi över till Glengyle och kör i ett par månader liksom. Så det, de kör ju bara kanske, ja alltså, vad kan det vara? Alltså kanske en under 200 000 liter om året. Alltså det är ju lika stort som typ High Coast. Men de hade, jag tror att det är till och med ännu mindre. Jag tror kapaciteten ligger där någonstans en bit under 1 miljon liter. Vad gör de för whisky då, Kilkerran? Det är ju det som är så ballt. Alltså Kilkerran är i sitt normal utförande en orökig till lättrökig whisky. Vanlig dubbeldestillerad liksom. Men eftersom det är Springbank och Springbank kör många sorter, så överför de ju det även till Kilkerran. För Springbank finns ju då Long Row som är rökig och Hazelburn som är orökig trippeldestillerad. Här heter på Glengyle, då heter alla whiskys heter Kilkerran, men de har brutalrökig som de har börjat släppa nu. De har kört trippeldestillerat, de har kört kvadrupeldestillerat som de inte har släppt någonting av.
De experimenterar väldigt, väldigt mycket där på Glengyle. Men den normala 12-åringen så, den är orökig till lättrökig. Och är... Och där är 3 minuter alltså. Det är kanske, vill jag säga bara, kanske den bästa 12-åringen i världen. Kilkerran 12. Som en sån här vanlig standard... om man säger som en vanlig standardbuteljering. Jag tror att jag tycker att Kilkerran 12 är bäst i världen då. Men har du smakat 18-åringen? Ja, de har ju, just det kan vi ju räkna ut här nu. De släppte ju helt nyligen en 16-åring. Okay. Alltså så kan man nog räkna med att de började destillera 2004. Därför att det var en grej med när de släppte den att så här, det här är från första året. Okay. Från första årets produktion. Mm. För 2004 måste de ha dragit igång. Så det finns ingen 18-åring. Så det är som att... jag ska bara mästra lite. Ja. Ja. Nej, men alltså Kilkerran nice 12, jag kan inte nog rekommendera den. Sjukt bra. Standardvirr 46%. Mm. Underbart. Hörrni, och med denna rekommendation och detta försök till mästrande så tänkte jag stänga detta avsnitt helt enkelt. Och på n3whiskey.se/38. Nej, 37. Nej, fan, förlåt. Nej, nej, gud, vad är det här för människa? N3whiskey. I fruktansvärt. Ja, bra, ni var med i alla fall. N3whiskey.se/38. Vi är snart där. n3whiskey.se/37. Där kan ni hitta mer om vad vi har pratat om. Ni kan även hitta en liten kartbild till Glengyle Distillery. Och kanske en bild på flaskan, vem vet. Vi ser om man har det stycken är snygg eller ful. You never know. Och jag måste hoppa in, Mattias. Du måste kommentera sen i efterhand flaskan. För den är väldigt speciell. Den är väldigt speciell. Förlåt att jag bryter in här i outro. Bra, ja. Då följer vi upp den nästa vecka. Absolut, kul. Det följer vi upp. Roligt. I alla fall, på facebook.com/entreawhiskey kan ni komma i kontakt med oss. Eller till mejla till hej@entreawhiskey.se. Gör det, det tycker vi är skitkul. Tack för ikväll, Mattias och David. Ha det fint. Ciao. Ciao. Hej. Har du provat 18-åringen?